de, Della har hällt senap och ketchup och massa konstiga saker på den för att se vad den går för. Och den stöter bort allra mesta. Dells populära XPS 13-laptop fick en rejäl uppgradering på CES-mässan i Las Vegas. Den jag står med här är faktiskt, om man mäter på den här ledden, världens minsta 13-tummare. Dell säger att man har slutat försöka smalna av datorn och istället satsa på att minska fotavtrycket, som det kallas när man lägger datorn på en yta och ser kvadratmetern, kan man väl kalla det. Nyheter i den här XPS 13 finns naturligtvis gott om. För det första så är skärmkanterna tunnare, så till den milda grad att webbkameran har flyttats ner hit, där den samsas med en IR-kamera som låter dig logga in med Windows Hello. Sen har vi fingeravtrycksläsaren som har flyttats till strömbrytaren. Riktigt smidigt. Och som ni ser så står jag med en väldigt, väldigt vit dator här. Men den är behandlad med ett speciellt medel som gör den väldigt tålig mot fläckar och smuts. De har hällt Dell alltså. Dell har hällt senap och ketchup och massa konstiga saker på den för att se vad den går för. Och den stöter bort allra mesta. Helt smutstålig är den förstås inte, men du kan spilla mycket mer på den här än på de flesta andra laptops. Dells XPS 13 finns redan nu tillgänglig i Sverige och kostar från 13 695 kronor. Och beroende på konfiguration, om du vill ha en i5-processor eller en i7, åttonde generationen är de allihop. Och sen så kan du välja till saker från 4K-skärm, mer minne. Men från 13 695 kronor alltså, och finns tillgänglig nu.